Så, här har vi våran silverbänk som är våran arbetsbänk. Vi ska göra en höj- och sänkningsbar. Jag ska kapa av den. Vi ska göra en höj- och sänk. Så, tredje gången gilt här. Jag tog första kameran, började filma, dog. Hämtade andra kameran, dog. Nu har jag bytt batteri på den första kameran så att nu ska det funka förhoppningsvis. Ja, nu är det dags för att... det vi ska göra nu är att vi har silverbänken här som är våran arbetsbänk. Och vi vill göra den sänkningsbar så jag ska kapa av en bit på den här. Och sätta i ett rör så vi kan höja och sänka den. Så att, jag ska bara kapa klart det här så kan jag visa mer sen vad vi ska göra. Så. Ja, vi ska ta bort en bit till för denna. Så nu har jag fått fram ett litet rör här. Nu ska jag bara lite hål i. Ja, det blir inte så mycket höjning och sänkning på. Men ja, det får bli som det blir nu. Så jag är ledsen att ni missade några moment. Jag hade lite kameraproblem. Men i alla fall, det röret som ni såg att jag stod och borra. Det lilla röret. Och det enda jag har gjort egentligen är att jag svetsade i det. Att jag svetsade i det här, den lilla stumpen vi hade kvar här. Efter att jag borrat hål. Så nu har vi som en sprint som man kan sätta i. Som går igenom. Och så har jag även borrat. Jag hänger 2 stycken M8-hål på sidan här. Så att när man sätter i den så kan man... Det blir som 2 låsskruvar så den inte liksom skakar och vickar fram och tillbaka. Så att det jag ska göra nu är egentligen att jag ska måla den. Det är det steget jag är nu så att vi gör det. Ja. Ta lite det vi hade i bilen. Så låter vi det torka bara då. Så, nu har vi fått ihop den här då. Det är egentligen bara de här låsskruvarna som jag ska... låsbultarna som jag sätter i här nu då. En från den sidan och en från en sidan. Det är att om man sätter en låsskruv från ena sidan bara så trycker man ju den... Trycker man den sned. Om man sätter från båda håll så kan man balansera det lite i alla fall. Nu ska vi se. Nu är det klart, ni ser det är inget skak i tack vare de låsbultarna. Så att nu kan man höja den 10 eller sänka den 10. Det är det spannet vi har att leka med så att säga. Så att ja, ni får ha det gött så ses vi vid nästa projekt. Och då har Claes beställt en sån här värmeluftspistol som är batteridriven. Så nu ska jag ta så öppna. Och det är då Hitachi, Hikoki som de då heter nu, T. Och här är maskin tillhörande redskap. Ja, och det var då så jag hämtade en batteri. Ja. Till ett kockbatteri. Ja. Ja, de verkar ambitiösa som vi och Björn. Jag drar hem nu. Ja. Ha det. Ha det. Sådär. Nu står den på 30 grader. 40, 50, 60, 70, 80. Nu ska vi se. Här är då, jag vet inte om ni ser, men den kan gå upp till 550 grader. Nästan lika het som dig.
30 grader är det lägsta och 550 är det högsta. Så därför att då testar så kabeln, jag kan absolut inte göra det nu, men kabeln har då gått av tack vare avbitartången. Så då måste jag sätta ihop den igen. Så där då sitter de ihop igen. 5 minutes later. Så där då var den ihopsmält. Då har jag varit och hämtat det här som då hänger, så då kan jag bara göra så här. Och det sitter ihop. Eftersom att jag är van med, för vi har haft då så här med kabel. Så men ibland så har vi önskat att vi då har haft batteridriven. Och nu har vi ju batteridriven. Så det är ju riktigt bra. Så vad ska du göra med det här färdiga bänken? Ja, jag ska först förklara vad det här är för någonting. För att jag filmade inte när jag gjorde den här. Jag filmade när jag gjorde om silverbänken. Men jag filmade inte när jag gjorde den här. Utan det här var, vi hade som en gammal klädhängare med hjul på. Typ sådana som de har i butiken nästan. Sådana som man kan köra omkring på en vagn så här. Och då tänkte vi bygger om det till en ny arbetsbänk som vi kan ha ute och lite allt möjligt. Och då byggde jag de här 2 hyllorna. Och det här är då den som var, när plattan längst under var original. Men vi ville ha hyllorna lite större för att kunna ha lite mer arbetsyta. Men det är inte riktigt prinsolja kvalitet på det här, känner vi. Utan vi vill ha alla hyllor i samma storlek. Och så ska vi även byta de vinkeljärnen där till ett rör. Så det blir mer enhetligt. Så att vi gör så att vi skär bort den under hyllan. Vi skär bort vinkeljärnen. Sätter dit ett rör. Sätter dit den nya hyllan som jag ska göra. Som jag ska visa också hur vi gör. Eftersom ni missade när jag gjorde de hyllorna. Så att ja, vi sätter igång. Ja. Så då tar vi av den här då. Nu ska jag bara måtta upp hur stor den ska vara. Ska vi se vilken bocka då. Så, då nästar vi upp den sidan och svetsar den helt enkelt. Så, tar vi på oss andra handsken och så svetsar vi redan. Innan. Ja. Kan du inte använda ditt skynke? Ja, det skulle jag i och för sig kunna göra. Så, nu har jag barbecue-skinket på mig också. Nu kör vi. Jag kör med den lilla svetsen också, för det är 08-tråd så det är, man har bättre tid på sig när man svetsar. Så, då är den sidan klar. Vi ska bara slipa av den lite sen den blir fin. Den är inte jättefull nu heller, men vi ska slipa av den så den blir släta helt enkelt. Vi sätter den sidan på andra sidan också. Så, då har vi andra sidan. Så, då var den sidan färdig också. Jag ska bara låta den svalna lite så kan vi förbereda lite på bänken så länge. Eller ja. Så jag tänkte att vi skulle slipa nu. Och det jag brukar göra, jag är inte direkt utbildad i någon slipning, jag har bara lärt mig lite. Men det jag brukar göra när jag slipar är helt enkelt att jag
Jag slipar först på det hållet. Se till så att svetsen är plan på det hållet. Jäms med plåten. Sen så slipar jag den sidan. Se till så att den är helt jäms med plåten. Om du har gjort rätt då så ska du ha ett spetsigt hörn. Och sen så det spetsiga hörnet kan du bara runda till med en sån rundning. Så pass rundning som du vill ha. Så att vi gör det. Så då ska vi ta av hjulen då. Och så vi ser. Då börjar man ta av de här kupolmuttrarna jag satt på. Sen ska det nog bara vara att snurra tror jag. För de har bara svetsat på en mutter här som de här iskruvade i. Så vi tar en rörtång. Så nu ska vi se, jag hade fel. Man behöver ingen rörtång, det är bara att ta en nyckel här och så skruva ut dem så att säga. Rätt så enkel design så sett. Just det, jag kan bara snurra med hjulet, gör det. Vad gör jag det? Bara snurra med hjulet. Så, då är det bara att ta loss de andra också bara. Så, det var sista hjulet. Så, då ska vi borra hålen för hjulen då. Så, då borrar vi upp till 10 också då. Så, då ska vi nästa på röret då. Så vi gör det. Så, nu har jag ställt den balanserande där så att det mäter den medan den står. Så, nu går vi och käkar. Så då var det svetsat, vi slipar av lite. Då ska vi sätta på hjulen, ska vi göra. Och ska du hjulen? Vad mogen du var där. Så, då var hjulen på. Då ska vi se vad vi kan vända den då. Så, där har vi fått vänta den. Jag bara toucha upp med lite färg på kanten. För vi fick släppa den på golvet igår lite. Men det är bara att dra något penseldrag så är det bra sen. Ja. Så tar vi bara lite där vi brände lite där vi svetsade igår. Så har vi ner och så. Så, det var bänken klar. Den blev lite mer enhetlig just nu. Bara för att göra lite jämförelse så ser ni att vi har den gamla foten där. Eller den gamla nedre planet där. Och det komiska var att det här var egentligen så en typ av klädhängare som vi skulle bygga om till en bänk. Och, men vi började ändra mer och mer så ja, det är bara hjulen som är kvar från den förra. Ja, för det var ju väl för att det här inte kändes helt stabilt. Väl? Ja, jag gillade inte riktigt den här lösningen. Men sen så gillade jag inte heller att hyllplanen blev olika stora eftersom vi byggde
utifrån den, men vi ville ha större hyllplan. Så då blev det att nedre planet blev mindre. Så att, ja, vi har ändrat nu och nu känner jag mig rätt nöjd. Så att det blir rätt bra. Ja. Eller vad säger du? Och det ser bra ut. Och den kanske blir bättre än silverbänken. Det märker vi. Ja, vi får se. Men ja, ni får ha det gött så ses vi. Ja, ha det. Hej. Och så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen och gilla-knappen. Ja, det är bra.